Vi ska titta på följande exempel. Vi ska beräkna derivaten av tangens via additionsformeln. Det bästa sättet att beräkna derivaten av tangens är ju naturligtvis inte att använda additionsformeln, utan det är ju att använda definitionen av tangens som sinus genom cosinus, och får så här sinus x genom cosinus x, och sen deriverar vi som en kvot och vi får cos 2x plus sin 2x genom cos 2x, och vi får 1 plus tangens kvadrat x. Det är det självklara sättet att härleda derivaten av tangens, 1 plus tangens kvadrat. Men vi ska göra det för övningens skull via additionsformen för tangens. Vi sätter upp och ser hur det blir. D dx av tangens x. Ja, derivaten, vi kan, det är ett gränsvärde. Limes, h går mot 0. Tangens x plus h minus tangens x genom h. Nu inkorporerar vi additionsformen för tangens. Den ser ut på följande sätt. Det blir tangens x plus tangens h dividerat med 1 minus tangens x tangens h minus tangens x, och allting ska divideras med h. Sen ska det stå limes h går mot 0. Och vi sätter på gemensamt bråkstreck här uppe i täljaren. Så vi får limes h går mot 0. Tangens x plus tangens h minus tangens x multiplicerat med 1 minus tangens x tangens h, och det skulle divideras med 1 minus tangens x tangens h, och allt skulle divideras med h. Och här ska väl förhoppningsvis någonting försvinna. Vi har tangens x minus tangens x, och sen flyttar vi ner det ner i nämnaren, så vi får limes h går mot 0. Vad har vi kvar? Vi har tangens h minus minus, det blir plus, tangens kvadrat x gånger tangens h dividerat med parentes 1 minus tangens x tangens h h. Och vi bryter ut det tangens h från täljaren. Limes h går mot 0. Vi får tangens h parentes 1 plus tangens kvadrat x genom, jag skriver det h först, h parentes och så den faktorn, 1 minus tangens x tangens h. Nu ska vi bara gå i gräns. Tangens h går uppenbarligen mot 0. Då h går mot 0. Hur är det med den här harangen då? Tangens h genom h. Tangens h genom h. Det är samma sak som sinus h genom cosinus h genom h. Och sinus h genom h går mot 1. Och cosinus h går mot 1. Så den går mot 1. Så hela den harangen går mot 1.
Den går mot 1. Där finns inget att ha. Det är 1 plus tangens kvadrat. Där står en 1. Den går mot 0. Så kan det bli 1 plus tangens kvadrat x. Och vi är färdiga. Så.